Hej! Matematik grundläggande. Vux 2, sidan 191 och 192. Sidan 191, uppgift F 116. En rektangel har omkretsen 50 centimeter och bredden 7 centimeter. Beräkna längden. Så jag har inte längden, då skriver jag x här och x här. Bredden har jag 7 och 7. Omkretsen har jag 50 centimeter. Betyder den plus det plus det plus det är 50. Då skriver jag 50 istället för omkretsen lika med, eller kanske med annan färg så att man inte tror. 50 lika med 7 plus 7 plus x plus x. Så skriver jag 7 plus och plus. Sedan så 50 har jag, skriver igen. 7 och 7 blir 14, så skriver jag 14 här. Plus x blir 2x. Sedan det här 14 flyttar till andra sidan, blir minus 14. Så har jag 2x kvar här. Och andra sidan blir 50 minus 14. Hur mycket är 50 minus 14? 10 minus 4 och 4 minus 1, 3. Nu behöver jag dela båda med 2 så att bara x är kvar. 2 delar med 2, 1, ingenting. Bara x kvar. Och sen 36 delar med 2, 3 delar med 2, 1, 16 delar med 2, 18. Så x lika med 18 centimeter. Så. Ja, och hur mycket är längden? Längden är 18 centimeter. Nu kommer vi till F117. I en parallellogram med omkretsen 52 centimeter är den ena sidan 4 centimeter längre än den andra sidan. Bestäm parallellogrammens sidor. Då först ritar jag parallellogram så här. Så och så och så och så. Ena sidan är 4 centimeter längre än den andra. Betyder om här är x och här är x. Den här blir x plus 4. Här också x plus 4. Och omkretsen är 52. Då skriver jag 52 lika med d plus d plus d plus d. Alla. Så x plus 4 igen. X plus 4 plus x plus x. Nu räknar jag alla x. 1, 2, 3, 4 stycken har jag. Då skriver jag 4x. Sedan räknar jag 4 och 4 blir 8 plus 8. Här har jag 52. Nu tar jag det här plus 8 till andra sidan. Sidan vänster. Då blir det 52 minus 8. Minus 8 lika med 4x. Hur mycket är 52 minus 8? Måste jag räkna. 12 minus 8 är 4. 4 är kvar här. Om det var det 52, jag ska bara kolla igen så att jag inte... Det var 52. Ja,
och lika med 4x på den här sidan. Sen delar jag båda med 4. Så bara x kvar lika med 11 centimeter. Så den här sidan är 11. Men den här sidan är 11 plus 4. Så hur mycket är 11 plus 4? Jag ska bara sudda lite. Så den här sidan blev 11. Och den här sidan 11 och 4. Hur mycket tillsammans? Då är det 15. Så 15 och här är också 15. Så svaret måste vara 11 och 15. Så om du plussar 11 och 15 måste bli 52. Eftersom 15 och 15 30. 30 och 22, då är det 52. Så stämmer. Men svaret måste vara så här. X lika med 11 centimeter. Andra sidan är, här är en sida, korta sidan. Längre sidan är 15. Så 11 och 15 centimeter. Så sidorna. Det var det. Nu går vi till sidan 192. Sidan 192. Jag skulle tro att jag ska börja, eftersom den här inte syns. Så jag börjar med F124. Jag har en likbent triangel. Är var och en av de lika sidorna 4 centimeter längre än tredje sidan. Och omkretsen är 68. Hur långa är sidorna? Då ritar jag en triangel som är likbent. Betyder den här sidan samma som den här sidan. Och den här sidan antingen längre eller kortare. Men här var det längre. Den här var kortare och det här är lite längre med 4 centimeter. Men jag vet omkretsen för alla 3 sidorna är 68 centimeter. Då skriver jag alla 3 sidorna det och det och det plussar jag. Summerar så jag skriver x plus 4. Igen x plus 4. Och plus det här x. Måste vara lika med 68. Och nu räknar jag x. Det blir 3 stycken x. 4 och 4. 8 och 68. Sedan tar jag 8 till den här sidan. Då blir det minus. Så 3x lika med 68 minus 8. Så 3x lika med 60. Och x lika med, jag delar med 3. X lika med 20 centimeter. Den korta sidan, den här sidan är lika med 20. Och de andra sidan, 20 plus 4, hur mycket blir det? Det blir 24. Så 24 och här också 24. Då svaret blir så här, man måste skriva svar. 20, 24, 24 centimeter för alla. Så gör man. Nu kommer vi till 125. Ett cykelhjul har omkretsen 160 centimeter. Hur stor är radien? Svara i hela centimeter. Då har jag en cirkel. Så jag har en cirkel. Jag måste rita en cirkel så. Och jag har omkretsen. Men jag har inte radien. Så omkretsen lika med diameter
gånger pi. Diameter betyder från här till här. Hela det här är diameter. Så jag skriver diameter här. Radie betyder halva. Från här till här bara. Halva diameter. Men först ska jag ta reda på diameter. Sedan radie. Radie är från här till här. Eller från här till här. Eller från här till här. Så radie är halva diameter. Så här är radie. Men diameter är hela. Den här röda är diameter. Och den där så rosa är radie. Så omkretsen var, hur mycket var omkretsen? Omkretsen var 160 centimeter. Då skriver jag istället för omkretsen 160 centimeter. Diameter vet jag inte, jag ska själv ta reda på. Men jag vet att pi är 3,14. Nu är det väldigt enkelt. Jag delar alla med 3,14 så att bara diameter är kvar. Så här bara diameter är kvar. Lika med 160 delar med 3,14. Lika med 50,955. 50,955 så här. Men de sa till mig svara i heltal. Ja, radie lika med diameter dela på 2 betyder 50,955 dela på 2. Hur mycket blir det? Det blir lite mer än 25, men eftersom de vill ha det heltal, då skriver vi ungefär 25 centimeter. Eftersom det blir lite mer än 25, men vi gör det till heltal 25 centimeter. F126. En likbent triangel. Vi har likbent betyder också 2 ben är lite samma och kanske större eller mindre är det tredje. Likbent det kan vara också så. Jag har toppvinkel 33 grader större än var och en av de basvinklarna. Och hur stor är triangelns toppvinkel? Så, som är likben. Här är toppvinkel och här är basvinkel. Basvinkel, eftersom den här sidan samma som den här sidan, betyder den här vinkeln samma som den här vinkeln. Basvinklarna är samma. Om de är x, den här toppvinkeln är 33 mer, betyder 33 plus x. Den här toppvinkeln. Och jag vet att alla tre tillsammans är 180. Då skriver jag x plus x. Jag kanske skriver så x och x plus 33 plus x lika med 180. Lika med 180 grader. Nu x betyder 3 stycken x. Då skriver jag 3x. Och 33 flyttar jag till andra sidan. Då blir det 180 minus 33. 180 minus 33, 10 minus 3, 7. Och sen 7 minus 3, 4. Och så. Lika med 3x. Nu delar jag med 3 båda. Bara x kvar här. Lika med 14 delar med 3. Lika med 4. 4 gånger 3 blir 12.
27 delat med 3 är 9. Då vet jag att den här vinkeln x lika med 49. Så här är 49 grader, här är 49. Och här är 33 plus 49. Så toppvinkel lika med 49 plus 33. 9 och 3 12, 82 grader. Så 82 grader är svar. Ja, då hoppas jag att det var lite hjälp. Ha det så bra.